Jag har läst, Jonas, att du har i princip en egen privat hemlig djurpark typ hemma eller på ditt landställe. Ja. Vad är det med det? Ja, alltså det är så när jag växte upp på Skansen så läste man ju alla böcker om djur och djurparker man kom åt. Och då, i förr i världen så bodde nästan alla djurparkschefer inne i djurparken. Det var både Skansen och Köpenhamn och överallt. Och jag drömde ju om att få bli djurparkschef. Men det blev jag ju liksom inte. Utan då blev jag tvungen att bygga en djurpark runt där jag själv bor istället. Så enkelt är det. Såklart. Men vad har du för djur där då? Är det bara en hund och en katt? Eller? Nej, en hund har jag förvisso. Katter är allergisk emot, så det har jag. Men det är hund och det är höns och får och alpacker och strutsar och bisonoxar och lemurer och papegojor och lite till. Hur gör brevbäraren när han kommer? Brevlådan ligger långt ifrån. Ja, det gör det. Men vet du hur många djur du har? Individer? Ja, så? Ja, det är klart. Att jag... Hur många är det? 56? Ja, några hundra är det väl i alla fall. Oj. Några hundra djur. Ja, det är som en bondgård från början kan man säga som... Det har blivit lite djurpark, men det är alltså Skansen-akvariets avelscenter om man ska se det juridiskt. Man får ju inte ha lemurer då som är halvapor, det får man ju inte ha om man inte är djurpark. Okay. Och då är det här klassat som ett avelscenter, alltså med ett speciellt djurparkstillstånd, så kallat balédirektivet som det så fint heter. Så du kollar inte på tv på kvällarna utan du kramar på lemurer? Och... Ja, de brukar hänga utanför fönstret för de går fria hela sommaren. Är det sant? Ja, vad coolt! Vi släpper ut dem på våren, de har ett lemurhus på vintern. Men på våren så där i slutet av maj när det är grönt, då släpper vi ut dem. Sen är de helt lösa runt. Varenda granne blir nykterist första sommaren som aporna hoppar runt i träden. Ibland så går de med besökare, även om vi är långt till grannarna, så händer det att de är hälsa på. Så de är helt fria, de får gå vart de vill? Ja. Nej, vad häftigt. Men de håller sig ganska nära. Ja, såklart. Det är där maten finns. Man sitter alltid på taket. Man vaknar så där vid fyra på sommaren. Dunk, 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 då hoppar de på taket och där sitter de och solar sig. Och så hänger de nedanför fönstren och tittar in liksom och vill ha frukost. Nej, vad coolt. Men det är inga farliga djur? Inga tigrar? Nej, inte alls. Lemurer är så snälla. Men man ska alltid ha, som du vet när man har lemurer hemma fritt, så ska man ju ha dörrarna stängda och ligga nedanför fönstren. Annars har man dem inne. Då blir hustrun inte så glad när liksom stormar in dussin lemurer tvärs genom köket och välter allt i sin väg. För mig, det här låter som mitt drömscenario att ha massa lemurer springande hemma. Ja, men tänk om man har det som finns i lådan hemma. Nej, då. Ja, tänk om man ska komma hem och titta på mina lemurer, fröken. Det är bra raggreplik. Ja. Kvart till fem när du hänger på Spybar. Jonas, det har varit ett litet tufft år för djurparker överlag. Mycket skandaler och det som hände på Kolmården och hit och dit. Vad är din kommentar till allt det här? Man kan ju inte klumpa ihop allt och säga att det är en massa skandaler. I Kolmården var det en tragisk olycka med vargen, eller vargarna och den här djuren. Jag tror ju själv faktiskt att hon drabbades av någon sjukdom där inne och svimmade av och att de försökte väcka liv i henne. Jaha. Det är min teori. Att vargarna försökte väcka det? Ja, faktiskt. Därför att flera år har hon umgås med dessa vargar. Tiotusentals människor har varit inne hos dem. Att de plötsligt pang så här skulle attackera och döda sin vårdare. Det är osannolikt, det är orimligt, minst sagt. Men om jag lägger mig platt ner på marken och spelar död, då kommer min lilla dvärgtax farande så börjar krafsa mig just på halsen och i ansiktet för att få liv i mig. Mm. Och är det så att hon där inne svimmat, slagit huvudet i sten eller någonting sånt där, så man kunde inte få fram någonting på obduktionen. Och vargarna då försöker väcka henne till liv genom att krafsa på henne. När åtta vargar då med klor som är gjorda för att gräva sig ner i hård mark börjar krafsa på en livlös människa, då blir ju resultatet oerhört tragiskt. Mm. Det är min teori. Ja. Vi ska kika i den där lådan om en liten stund. Ja. Är du redo för det, Isabella? Nej.